Kolla här då, Abos får med sig Everberg. Abos skjuter själv i mål. Han får in det där. En liten flippmacka, den styr upp. Och en liten lobb nästan över Joel Lassen fram till 2-2. Och då har han gjort sitt sjätte mål, sin tionde poäng. Rodrigo Abos 2-2. Everberg får ut den här också till Tembellini. Ska spela till Abos som har tom målbur. Rodrigo Abos sätter 5-3. Och Rögle kommer att ta tre blytunga poäng i Norrbotten. Tack vare en första kedja som har vaknat. Och en Linus Sandin som har hittat målform. 5-3 Rögle.